Hur stor massa har den kalksten som behövs för att framställa 155 kilo bränd kalk? Och bränd kalk det är kalciumoxid och kalkstenen det är den här föreningen CACO3 som också ibland brukar benämnas kalciumkarbonat. Eh, då tittar vi på hur mycket massa vi har. Vi har massan av kalciumoxid. Det var 155 kilogram, det vill säga 155 000 gram. Sådär. Och så tittar vi på molmassan för kalciumoxiden. Och då har jag en kalcium som väger 40,1 plus 16,0. Och det här blir 56,1 gram. Per mol. Och om jag nu vet molmassan och jag vet massan så kan jag beräkna hur stor substansmängd kalciumoxid jag har. Och sen tittar jag på förhållandet mellan kalciumoxid och kalciumkarbonaten. och sen kan jag då beräkna hur stor massa kalciumkarbonat, alltså hur stor substansmängd kalksten, som jag behöver. Då. Så då tittar vi på molmassa är lika med massa genom substansmängd. Sådär. Och sen då så betyder det att substansmängd är lika med massa genom molmassa. Så vi har det att substansmängden kalciumoxid är lika med massan 155 000 delat med 56,1 som då är ungefär lika med och så får vi slå det här på räknedosan. 155 000 delat med 56,1. Det är 2762,92. 923 mol. Jag tar med några extra värdesiffror som jag sen kan göra mig av med. Och så tittar jag på förhållandet då mellan kalciumoxiden och kalciumkarbonaten. och Det är ett 1 till 1 förhållande. så Substansmängden kalciumkarbonat som jag behöver då är lika med substansmängden kalciumoxid som är lika med 2762,923 mol. Så då vet jag substansmängden av den här kalciumkarbonaten som jag behöver. Sen kan jag ju då räkna ut massan genom att ta fram molmassan för caco 3 En kalcium 40,1 plus ett kol här. Och vad väger kolet? Det väger 12,0 plus Tre stycken syre. Så det blir 3 gånger 16,0. Och då ser vi vad det här blir då. Vi har 40,1. Plus 12. Plus 3 gånger 16. Och det här blir då 100,1. Gram per mol. Sådär. Och massan kan jag få fram då utifrån det här sambandet. Jag multiplicerar med en på båda sidor Så får jag att massan är lika med substansmängd multiplicerat med molmassan. Så massan för den här kalciumkarbonaten är lika med substansmängden som vi hade där. 2762,923 Multiplicerat med molmassan 100,1. Så vi tar den här 100,1 och multiplicerar med 2762,923. Och så sen så tar jag och tittar på antal värdesiffror. Jag har tre värdesiffror här då. Så jag ska ha tre värdesiffror i svaret. Så jag tryck, skriver Ungefär lika med 276, här är jag tredje värdesiffran och så tittar jag på femman som är min fjärde värdesiffra som säger att den här sexan ska höjas till en sjua. Så det blir alltså 277 000 277 000 eh, och det här är gram och det här kan jag skriva som kilogram 277 000 gram. Det brukar eh, inte säga så mycket. Däremot säger det mer om jag omvandlar till kilogram. För då blir det 277 kilogram. Så svar. Man behöver... ...277 kilogram kalksten. För att framställa... 155 kg bränd kalk.